Hej och hjärtligt välkomna ska det vara till denna första lek, lek nummer ett, som kallas för Flip Cup. Och leken går ut som ni hör i att man ska flippa en cup helt enkelt. Det är, lagen består av 5 medlemmar som de flesta lekarna gör. Och själva grejen är att du ska dricka upp allt innehåll i ditt glas, sen ställa ner den och sen vända glaset om. Skum går att ha, men det är ett domarbeslut om det är för mycket. Leken kommer att vara slut när den sista personen har druckit upp sin öl och vänt den. Lycka till lagmedlemmar och hoppas allting går bra! Då var det dags för lek nummer två, nummer dos, som de säger något annat. Den kallas för nålen i hörstacken. Och du kanske vill lura på titeln, för det är inte nålar i hörstacken ni ska leta efter, utan ni ska leta efter plankbitar. Plankbitarna formas i ett pussel som ni sedan ska lägga som ett lag på en utgiven skiva. För att få hämta en pusselbit så måste ni först svepa er en öl, eller för er som inte dricker öl så är det då cider. Fast i en B-test. Men nog om det. När alla har, man får bara hämta en bit i taget. Och när alla har tagit sin öl och hämtat sina bitar så är det dags att lägga pusslet. Man får göra det under tidens gång också om man klarar av det när man tar alla bitar. Det kan vara svårt. Leken är slut när den sista, när pusslet är lagt och alla bitarna är hittade. Det kan vara så att det finns fler pusselbitar än vad ni är spelare i laget. Därför kan det bli problem och ni får dricka fler öl. Lycka till! Och ha det så kul på restaurangen! Ja, mina damer och herrar, då är det dags för lek nummer tre. Och denna lek kallas för Coin Toss. Och som titeln intalar så är det ett coin som ska tossas. Myntet slänger du i behållaren som står i mitten av bordet. Och skulle du missa ditt mynt, ja, då ställer du sist i kön helt enkelt. Men om du däremot träffar ditt mynt i denna behållare så börjar du på en kö på andra sidan vid ölbuteljen. Och sen så går du vidare tills alla har satt sitt mynt. Yeah.
Och som ni ser så står lagmedlemmarna i den ordningen som de träffade. Mitt betyg är det. Och nu är det dags för lagmedlemmarna att dricka. Och börja dricka. Och drickningen sker att du ska ta det i ett svep. Alltså du får inte pausa mellan drickningarna. När du pausar din drickning, då är det dags för nästa medlem. Och så går du runt tills den sista. Och då har den sista lagmedlemmen på sig 2 minuter, ingen mer än 2 minuter, att dricka upp det som är kvar. Lycka till lagmedlemmar, och hoppas att ni vinner. Woohoo! Hej vad det går, nu var det redan dags för lek nummer 4. Och denna lek kallas för Game of Thrones. Och det ser ut som en Ikea-sats, vilket det nästan är också. Här ska laget bygga ihop sig en egen liten tron. Så de senare har fått ihop den efter mycket om och män med skruvar och bultar och allt vad det. Så ska de bära sin lagledare på denna tron. Under turen på tronen så ska lagledaren svepa sig en öl. Och under tiden han sveper ölen ska man springa på banan. Laget får inte gå i mål innan ölen är uppdrucken och uppvisad för domaren. Jag hoppas att du klarar det. Och ha det så kul på restaurangen. Ja, så ni kan troligen gissa så är det nu dags för lek nummer 5. Denna lek kallas för plankan och är en väldigt simpel lek. Du ska göra så att du springer en kortare sträcka fram till denna plankan som ni ser framför och dricker upp innehållet i. Just de här killarna fattar inte riktigt att man alla får hålla i glaset, men det får man nämligen göra. När innehållet är tomt, som man dricker, så vänder man plankan upp och ner på och ställer ner den och sen springer. Vill bestraffas med tidstillägg, domaren dömer. Ha det skjut! Ja, mina damer och herrar, då var det dags för lek nummer 6, som är Illes julafton. Men ska jag vara helt ärlig så tror jag inte att Illes julafton ska gå till, men jag vet inte, för jag känner inte det så många. I vilket fall som helst, så i laget ska alla medlemmar springa en åt gången. Man ska springa fram till pinnen, snurra 10 varv. Sen fram till en station där man ska svepa sin öl, eller om du nu dricker sidor, det vet inte jag. Tillbaka till pinnen, snurra 10 varv igen. Och sen byta till nästa person. Alla laget är färdigt och tiden stannas när alla i laget sitter ner. Det är så enkelt det är. Jag tror några av er har lekt den till och med. Ja, det är jäkligt kul. Ni kan gå på restaurang. Och hoppas det har det kul där med.
Ja, här var vi framme vid en ny tävling för årets BR-fest. Här ska varje deltagare visa sin fysiska aktivitet. Tävling nummer 7, fula sportväggen. Varje deltagare hoppar över ett hinder, under ett hinder, över ett hinder. Sen ska man stanna, ta en tennisboll, kasta den i något utav hålen. Kastar man i det lilla hålet, klarar man sig från drickan av. Kastar man i det stora hålet däremot, dricker man en öl. Missar man däremot bollplanket, så tvingas man dricka två stycken öl. När man sedan har träffat eller missat, vilket man ska göra, springer man samma väg tillbaka, över, under, över. När man kommer fram till sina lagkamrater, sveper man sina öl. Och när man får klartecken av domaren, får nästa deltagare springa. Varje deltagare gör detta en gång. Lycka till! Välkomna till BFFs mest komplicerade tävling. Tävling 8. Ölprovningen. Varje person får sin alldeles egna ölsort. Man får absolut inte dricka av någon annans öl. Lagmedlemmarna sveper sin öl. Para sedan ihop ölen med ett av alternativen som finns på skålkortet. Jag vet inte.
När första deltävlingen till åttonde deltävlingen är avslutad ska de fem papperna vändas upp. På papperna finns en öllogga, men vad är namnet på ölen? Deltagarna printar ner det rätta namnet på sitt skålkort. När man skrivit ner de fem loggorna vänder man ner pappret och tiden stannar. Ja, ni hörde rätt. Det hela går på tid. Lycka till!